jump in yet then, no? Quit shooting! Watch I'm out! not coming to. Are you? What? That's what, yeah. It's just something. Yeah, first step to show one thing. Why does this black guy or the dodge first? Man, yeah. Someone. Satan, det här! Thanks I mean, I mean. Ja, det fick ju mig. Listen, that guy can't swim. Ivas kan ta hana. Jag vet. First aid kit program. Levi, kanskje du? Levi, minns anlitt John. Checka anlitt John ut, Levi. Wow, du black. Bubba. Vi ska där. Zombie cover. Ja. Zombie? They can't stop us now! Behind you! Reloading! Huh? Watch out! Ow! Fuck you! Jag vet inte hört det. Fuck you, Bill! Bill sitter behind you. Jag upptäckte rycka på ena vägen. Och ta hit you. Det är det som gör mig rejält! Jag tror jag väntar här. Renn! Jag kommer. Vänta, Just Esbern, du är min hero. Fríði sägs det. Det är med. Blandar ofta till och Fríði säger man då. Fríði? Känner kör du månen tycker I månen är den väck från tank. Reloading! Och Fríði är efter kämpamadron. Vad är det tanken då? Det är en sån explosive tänker. Back there. Atta fyra, kom. Charger! Det är min hus när jag charger. Så Esbern Kan du hjälpa mig upp att Fríði? Let's go. Jag är atta för containern. Jag kör Esbern. Reloading! Carriage tank. Jag ser bara är fär väck till månen, Jokon. Är den väg till kämpa? Ja. Really hurt something. Wow, no shit. Soooe. Spitter. Jag ska ta den här Levi. Tar det. Så ska jag ge det. Vi glömde jag kan ha tänkt var vi är just nu. Jockey! Ja, här. Okej, ta oss mig. Jack. Echo. Boom, sorry. Nej, boomer. Got it. No. Ja, det tog inte blackat där först. Han rände bara fram. Don't show. Yeah, shit. Tack till Esbern. Worthless pipe. De har för after att diskutera quiz som zombie blev till Heal up, Lewis. bestämt zombie. Bill's here! Det är bara vanlig zombie. Så första Fríði finns det att göra vid det. Jag hörde det. Bills här. Bills. Menar vi. Reloading! Jag har testat en bil som Ah, what? Swim måste köra nu. Swim. Swim. Den kört hade, ja. Vilket gäst då? Ah, shit! Bästa jobb. Då har vi att toucha. Ah, shit. Au! Ah, det blir awesome att sitta. Det var muskat ni. Du menar sådan? Weapons here! Nej, det var... Nej. I can't find Wow, the den kids. köttepils. Hope you have them. Wow, Fríði. You're on high. Live with the others, Clyde. Ah. Weapons? Ah, so take it. What? We You got drunk, weapons huh? over here! Cover me. Oh ja. Jag ska lugga tagga med teknik. Okej? Okej, kunde göra nu. Jag klarar. Jag ska börja.
Watch it! Watch it! Fucking idiot. Jeg tar for det, Esbern, jeg tar for det. Jentan, jeg vet ikke hva Ah, du ja, Zoe. ja. Ser man. sier. Det er Esbern, han pleier med Jentan. Nei, da. Det vi kommer etter, vi er sånn. Jeg tror det var sånn zombie. Ok, jeg skal ta hva jeg må se. Åh, shit, jeg er zombie. Det vi har brukt. Fuck off, boomer! Hjelp meg! Redda deg, vi kommer hjem til. Jeg har brukt for det Jeg kan ikke. You should heal up. Come on, girl, get up! Attack! Okay. Oh, can I just shoot the tank is dead from? Det var min taktik. Jeg skal være med. Skal jeg tank? Åh, helvete her. Men jeg er ferdig og fullt i dag. Ok. Shit, Det er min plan. Helvete! Hva er det? Esbern selv bare etter klær etter helvete. Han lever i denne bare. Vi bruker det. Esbern selv kan jeg være etter klær etter skrutt. Don't worry, team. Jeg klarer det, okay? Okay. You have us under control, man. Nej, det siger det med Liten zombie til at brække os med søs. Det er så brække. Find a boat that can make it to the goal. Francis, am I alone in hating boats? Don't worry. I hate boats too. Such a retarded conversation today. We gonna be okay. Ja. Åker båtar på easy, okay? Jeg kan ikke kaste båt, jeg kan prøve. Skal vi kjøre et successful spell just nu? Kväll. Jo. Men i kveld... Vi har ikke normal. Pussy! Simon, du jenta, du skal si noe. Jeg fikk det her der. Og jeg har fått meg balls i tid. Så tid skal skje noe. Ja, nemlig. Jeg går opp my knee out this dash. Det er akkurat gratis til pause. Jeg ble... Smoker av. Got smoke. Det er kanskje. Oh, fuck! Det skjer at unken er det kanskje. Jeg er for... Det er slow enn et unken. My bad. Fuck me! Tito vet du. Giv deg, hva? Nei. Onki tjoga efter, nej jag vet inte. Smoker. Kalsan här uppe. Här uppe, ja. Oh hey! Just hanging around. Whoa! I did not Hey, know. it comes spell worse. Where's the sock guy? On the other side of this bridge. Det är så bra roligt där. Oh, the spurring near. Yeah, you're right here. Ja, typ. Och så den. Kvätt! Oh, Esbern, how did Helvete, det slår inte vi är uppe! Jag var smoker här i huvudet. Wow! Shit! you've been Might charged. want to heal up, Zoe. Death. Wow, här. Det är en sport det här. Hey, dude, you're right, right? Okej, jag vet inte nu. Varsågod. Nej.
Jag vill göra nitro. Fire, kväll! Ah! Fríði, shota mig! Det är inte shit. Nej, Esbern gör det. Gör nitro, det är tappat. Jörn var eitra att han kör sputja Jörnas. Som någon stadig nitro. Ja, jag tror nitro. Ah, ja. Så är på nitro. Ja, gör det. Gör det. Jag tänker kasta. Exploderat här. More like a ton of här. Allt det här. Explodera är det nu börjas nu. All is clear, bro. Ja, kanske. Så att blåtypen känner nöttepallägg och att älskar nöttepallägg. Och så Det bara Black Dude kommer ut här fram i en fucking bomb i hånden och Black at the mash. Vad ska jag förtäcka på? Wow. Monster. Fríði is the bomb. Yeah. Bill! Weapons here! Pipe bomb! Bill! Whose side are you on, kid? Weapon! Oh. Vi hoppar akkurat Fuck bygga bitches. säker på att flätt gör det. Det vill du spä för mig som. Reloading! Oh, okay. Cool. Hey dude, don't worry about me. I'm going rogue. We got weapons Det vill bara over here! spä på bara så. Jag kör igång tätt tryck på vad de menar. Jag betyder just du. Det vill för om nej. Och du ser det. Jag kan göra något sånt. Ja, då kill with the katana! Jag hör det om det switch det nu. Oh no! Jag ska hitmarker jammer, that's just lite. Oh wait. Hey, stronger. Ah. Vi flammarna, jag smash! Hey! Just hanging around. Ja, snappa. Snip. Snip. Just. Bunch of that. Wait up. While I heal. Kan vara. Unstoppable. Nej, det var väl. Weapons here! Incoming! You're flying. Men då så kläver weapons here. What's happening? Ah, shit. Símun, get cash though. Ja. Jag kan inte jobba där, men jag kanske garanterar att lever. Holy... Fríði! Saint Christ, I'm on your side! Knalla batt i grunden, man! Healing, cover me. Check this out. Knalla batt i grunden. Reloading! Okej, ska vi få nya där, okej? Okej, färdig. Vi får förvirra tanken. Ammo here. Det vi. Fríði, alright. Only way. Stand back and get ready. Ska jag köpa med? Dricka. Oh no! Nej! Att vill det. Oh shit! Wow! Så nära vi var inte! Grip tack jag som ena! Jag Jag fick en stamp like I can nade. Rökmakarna pipe on på den. Nej! Vi plackade bara för change. Reloading! Det är den där istället bara stära för den. Då är man så skönt där. Klart de har brått med in, men tack. Okej, Fríði. Okej, en tank. Sneaky. Vi kan Esbern. Need some help over here! Det känns det. Reloading! Han tar ju! Han är slayer! Yeah. Jag spottar faktiskt. Hej, tid. Ja. Au. Cash då! Au. Cash då! Åh, här! Au. Don't worry, jag saved det. Ah! Där är vi. Jag smash!
Esbern ska Oh, that motherfucker! Jag tar inte nu. Tack för det då. jag är rädd på. You guys do the black shit! Ja, är det ju. Jag tar Guys, I need some help. 96, tror jag. Att jag faktiskt down första skulden. Levi. Here. Han är osäker. Ja, det var bokstavligt första skulden du bjärgar med. Black guy saved the day! Thanks. Yeah. That was great. Kan det hoa? I'm gonna try this No sniper way, rifle. man. Suck. Guys, I'm really torn up. Det är the bästa take with pills. I'm grabbing this shotgun. Shit, son. Wait up! Oh! Good job. Stinks like got a little shit in dumber. here. Poor bitches. Weapons over here. Oh no! Jag gattar för det du, gattar för det. Nej, för sent. Jag tror att jag ser honom. Du är i Europa. Där ger man skjut på. Åh, kurs shot man här alltså. Som ensam Barbie! What the? Hur ser det ut att han har ferierna? Det är kanske mer Look, you're bleeding all over the place. Hade man har gått det där. We don't get you some first Stora aid. Esbern You're och gonna åker survive där. like that. Finns det så väntar man knappt att vi har Símun. Tappar inte vet. Shit har gått det. Som heter? Reloading! Den börjar saker, jag får ligga i vaknen och skifta. Skifta blävor. Reloading! Skifta pistol! Jag får se att det inte är enka som planer. Kom en tutsen med mig. Eller till den är Jackie! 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 Weapons over here. Varför är det något? Åh helvete nej. Come back boomer! No! Vi bättre. Just my teeth! Get där ju. Come Åh on! helvete. Esbern came to rescue. Yep. Thanks a lot. Everybody free. It touched its shit! Go ahead and take this. What? Watch my back. She healed nu att nå, du går till. Even toucha, okay, fine. Watch where you Shout put that thing. You can make up your mind for your shit. First aid kit. Oh no! You say first aid. Nice work. Fair to. Ja, Jag vad ska- brukar för det. Jag dodger näst för. Kvar. Esbern? Jag dodger näst för. Reloading! Så jag kan förstå. Fej! Ja, tack. Wow! Gillar det. Okej, gillar Åh, inte kan sånt in. Helvete gör det. I don't know if I'm gonna make it. Ja, nu tar jag in allt. Tack för det. Tack för det. Tusen tack. Thanks, man. Att vässa kastet så ska det mesta. Watch my back. Visst det är att arbeta som man inte kan bli skott med hötte. Bli headshot där. Kan jag se det för det? Reloading! Apparently är det bästa i tiden. Okej, Esbern, that's it. Minut, ren. Nej, här är ett rum fullt av ting som man kan säga. Det är bara... Det. Han är bara inte... Han fer efter honom. Åh, kan det här? Perfekt! Look the fuckare! Au. Why are you shooting? Syfan, we don't have time for this. Shortcut, kom. Okay. Levi. Oj. Det var necessary. Åh, helvete. Ja! Fyra väg. Nej. Reloading! Du måste spärra. Det var ett... Vi är bäst han stick där. Get down! Hej, inte
Åh, vi rakk til. Vilka stört det där? Jag vet inte eller. Ja, det är själva det. Så bit det på grund av. We're not there. Free shit on me. Five for 10 men startling. Att det så FMJ är det. Ja. Onki pit. Símun, kom du ut? Det är ju det. Vi trappnar här, jag vill teach them charger. Ja, jag kom så kött som jag gav. Psykopater blir. For Christ's sake, people, Jag är get en in out there. here! Jag är en out there. Whose side are you on, kid? Fuck you! Okej, så. Tack. Ja, jag hade kraftat det, vi hade kraftat. Come on! Everybody inside! Do I look Squeeze like it one off of me. them? Ja. Let's get inside. Hej tid. Ikke. Nej. Símun tar näst först. Emot. Into the safe room, people! Självförsvar. Fuck you. Han tar ju en gång nästa. Det är fast. Leave soooe out there. Ah, fuck, vi satt fast i det. Jag kan inte hjälpa mig. Jag kan inte mer leva. Perfection! Jag kan inte hjälpa mig. Jag är en charge. Jag får lära på mig. We're charged. Kom jag med upp. We will not leave Ah! Kan du känna dig god? Kan du känna dig god? Whose side are you? I'll freak you, okay, bye. Jesus H. Christ! Tid. Yeah. Tid. Jag Jesus H. Damn it! I'm down! We cannot. Ja, det är släppet. Hold up. Fuck off. Just You okay? Yes, jag hjälpte mig upp. We go. Du tar ankrat dig. Thanks. Du bränner inte in igen. Du får det. I'm down! Så... Fan, jag kan... Anker kom ut nu. I can get Hello? Vi kunde inte kämpa om Linda. But if we don't get you some first aid, Eller- you don't survive till they hit like that. Kan Anker. Hold up, hot. Nej. All right. Shit. Thanks. I owe you a big Fast one. jag känner att det går. Hey man, Det här var that's not gott cool. nu. Just Simon. Jag kände... I love you so, hey. Whose side are you? Släppa mig. Det här var spatter. Tack för det. Ah, men det är Oops. Nej. Yay. Black guy win. Kör dopplar det är vi så fint. Han skulle twista där. Jag visste på Jag det. sa en gång. Körde mest vid tank. Jag sa en gång. Oh, you Så better sitter jag metapod där i harden. Jag flyger stäv. More like string shot. Det är tvär stringshot och tvär harden dudes. Du skulle helt totalt göra det vidare. De hard. Yeah. Hej tid, tick vad är fan? Jag kan fan tid. Heal up, Francis. Kan du Esbern nu? Hello till. Aha. Vi är knappt med spoiler. Spoiler alltså. Reloading! Jag vet inte kvitt du är kunna just det Esbern. Jag vet inte vad kunna få att just det. Skulle se chocken med kvitt är just då. Fan att skott. Yeah, Fríði. Luis is on down. I'm cool with that. Jag tror inte jag ser hur det var här till bench för att bli skilda för att vara rasist. Don't shoot at me. Är det obvious än? Det är obvious. Ja, Jag ser med snack. Helvete. det kan man inte. Allt lätt att score i det shit det. Det är skoj.
Good stuff. Kroppen har flyttat väg. Ja. Precis så här, det är oj. Oh, close. Who's here? He's over here. Reloading. Oh no! Det är bästa boomer, bro. Ah, nej, kunskap är lite bra. Och till. Fuck, till på boa. Offra. Brukar mig. Perfect. Reloading! Ja, men det kommer till gasset. Det är hela kopp och allt det. Yes, Esbern, let's go. Go for it, man. Go. Orsaken är att Fríði skåt med så det kan inte tänka sig det. Kom nu Esbern, kom. Syden Kom, död. skänk. Från poison. Esbern, kom, skänk. Den! Hej till. Come on, come spell shark, kom. Spell shark, kom. Weapons here! Nej, Jaws, man. Jag tar en shark. Döda. Ja! Jag hantar det så detta. Patch yourself up. Snork someone! Det vill du vatten. Jag har tre, inte vatten. Eller vad det är jag gått. Stås du med Vette. Har. Ja, jag vet inte. Du förstår versus sätt den där banan till. Ja? Först sock. Till awesome och sånt, visst? Sockar.